Värmland ligger prins Carl Philip varmt om hjärtat, och där har han tillbringat mycket tid av olika anledningar. Förutom att det är prinsess hertigdöme så har det stora intresset för svenska rallyt lockat dit honom många gånger. Enligt Svensk Dam har prins Carl Philip ett hus i Värmland, vilket han fick i dopgåva av värmlänningarna. Där ska han och prinsessan Sofia ha tillbringat mycket tid när de var nykära och ville hålla förhållandet hemligt. Efter att paret gift sig 2015 blev Sofia dock hertiginna av Värmland, vilket stärkte bandet till regionen även för henne. Det var också där hon gjorde sitt första kungliga uppdrag det året. Det har hunnit gå 7 år sedan dess, och paret har skaffat 3 barn. Men kärleken spirar fortfarande, det avslöjar nya bilderna. I veckan återvände prins Carl Philip och prinsessan Sofia till Värmland, men under den här vistelsen kunde de stolt visa upp sin kärlek till varandra. Länsbesöket fortsätter med viktiga samtal med MSB Pliktverket och Myndigheten för psykologiskt försvar, skriver prinsparet på sin egen Instagram där de delar med sig av deras kungliga uppdrag. Resan pågick i 2 dagar, där de förutom att besöka MSB passade på att träffa Värmlands landshövding Georg André och hans fru Maria Andrén, vilket kan ses på flera bilder. Störst uppmärksamhet blev det dock kring bilden på prinsparet när de lutar sig romantiskt mot varandra och poserar tätt ihop. En pos man inte brukar se när kungligheter ska radas upp på bild. När prinsparet anlände till Henrike Hammars herrgård för lunch fick värmlänningarna se prinsparets kärleksfulla poserade tillsammans framför kamerorna. Thank you.
We'll be right back.